lyssna. Låt mig bara förklara. Alltid haft dig vid min sida. Jag känner om när något är fel. Jag vet vi brukar tänka lika. Så varför spela några... Skål. Sådär då. Hej och välkomna tillbaka till den enda kanalen. Ja. Idag då så är det chicken tikka masala på menyn. Kanske svårt att se. Men det blir bra. Nu är vi i gondolen här då. Morgonliften. Var det klockan 11 typ? Nej, det är 12. Det skulle varit ute 10 men det blev inte så. Nej. Men nu ska vi upp på Soleil-sidan. Sitter i första gondolen här nere från byn. Och så får vi se hur det ser ut där uppe. Det ser ändå ganska okej ut, ska jag säga. Ska vara sol över molnen. Ja, då kör vi. Jajamän. Toppen av Soleil. Ja, där solen alltid skiner va? Har du tid? Det kanske går snabbt, om inte annat. Vi har nyss av från molnen. Vi ska åka ner igen i dem. Liam är med oss idag igen. Liam är en jävla grym skidåkare, en rolig person. Har med sig. Så att nu drar vi. Droppar grabbarna in här. Ska vi se. Fina sängar. Kommer Janne här nu. Ska vi se om man får till någon sängar. Kommer här. Hej hej. Sådär då. Nu är vi tillbaka här igen då. För andra gången jag och Liam. Förra gången hamnade vi här också när vi var tvungna att leta ljuset. Men nu ska vi leta snö idag. Men jag har varit åkt på Soleil-sidan. Forné-sidan var vi åkte. Det är inte jättebra förhållanden. Vi trodde att det skulle vara bättre. Men det är sådär alltså. Men så vi ska testa att ta upp den här. Komma till Tinsidan. Olympiken. Stora gondolen. Jajamän. Vi testar väl och åker upp. Liam, snabb fråga bara. Jajamän. Vad tyckte du om Forné och Soleil-sidan då? Underbart, bra snö, riktigt greppigt om man har kanter på sina skidor. Äntligen är vi i Alperna va? Ja. Äntligen är vi här. Som vi har längtat efter den här snön. Det är samma år vi är vana med det. Kör vi. Kör då. Sådär då hamnar vi med dagiset där. Så hela skolligan ska ut och trampa. De har ju lite bättre skidor då. Let's go, let's go, let's go. Det här är ju proffs om man säger så. Lika böjda stavar som jag har. Men det här är ju typ största gondolen vi har i hela systemet. Hur många kips får du in där ser du? 20? Ja men det är 20. Ja. Nästan att åkningen på den här sidan är bättre än den andra sidan överlag. Det är typ lite brantare här kanske, eller är det? Jag vet inte. Jag tror att solen springer på ett annat sätt. Eller så Ja. längre under dagen. Bra åk. Så jag tycker fan det är bättre på den här sidan. Alltså så mycket bättre. Än vad det är på i Val d'Isère eller Forné och Soleil-sidan. Det måste man fan ge dem. Tina har gjort det rätt. Krigan. Satan vad du bra. Skönbacke. Nu drar vi och käkar. Let's go. Nu är vi här då. Loopen. Vi testar käket här. Ja. Loop. Är det loop? Vi får se. Vad blev det då Liam? Burger. Chicken burger. Jag beställer en amerikan. Jag tog en wrap. Jag ser burgarna ser ut. Rappen. Vad fick du degar? 13 euro. 21. Jag tror det är 20. Nu har vi tagit fram en viktig ingrediens den här resan. Lite tallbargsolja typ. Så nu ska vi se då hur bruna de här två blir. Det är jättebra för huden det här. Det är som SPF, vad heter det? SPF, jo. 50 typ. Men vi kör före och efter bild då. Som ni ser så blir det sen.
Så där har vi fått in köket. Ni har fått in, jag har redan fått in. Mycket redan hunnit äta upp så det blev en kycklingburgare där då. Liam, Bra ut den ändå. ser nice ut. Den här fick jag. Ska se vad det smakar då. Det är rejält med tillbehör med lite lökring och grejer också. Det här är bra. Men det är inte lika bra som Hibu. Ja, gårdagens kyckling är det ju. Varje måndag, Chicken Man Monday kallar det. Det är jävligt mycket chicken här, har du tänkt på det? Wednesday chicken. Men varje måndag så kör de, kommer upp med den här lastbilen, kommer vi gå på sidan. Passeri, så är jävligt coolt. Nu kommer vi precis innan de ska stänga så vi fick köpa en sista kyckling. Men oftast har de lite potatis, lite korv, lite veal, allting som man kan för en bra måltid. Jag tycker det är prisvärt för du köper en hel kyckling som är grillad. Kolla här får vi den nu direkt av henne. Merci beaucoup. Så får man en hel kyckling så här. Så nu ska vi gå hem och köra en halva tikka masala tycker jag. Och sen så gör vi en kycklingsallad imorgon. Alltså en hel kyckling. Kolla det här alltså. Wow! Vi ska göra lite kycklingpasta. Morötter, vitlök, har inte släckt i gul lök snackar jag. Pasta och en halv kyckling. Vi ska köra lite kycklingbröd. Att vi käkar Chicken Man Monday på en Tuesday med tikka masala. Ja. Och det är vad det sjukaste jag tänkte på det. Jag bara, imorgon är det onsdag. Då är det Wednesday på Hibu. Men jag bara, nej men nu får det bli nog med kyckling. Vi har ju faktiskt köpt köttfärs för första gången. Sen vi har kommit hit. Eller vi tänker lösningar i alla fall. Vi hittar en lösning här. För det har varit svårt att hitta köttfärs här som har varit till rimliga pengar. Men då, jag måste nästan visa dem. Så springer jag till frysen och hämtar dem. Såna här rackare köper man. Och det här är ju... Alltså det är ju hamburgare. Men det är rätt sjukt för att de här är ju... Alltså de är inte runda heller som svenska. De är ju ovala. Men nu börjar man känna att nu har vi landat i allt nästan här. Lägenheten börjar få sin form. Vi börjar vänja oss vid rollerna här. Liftkorten är lösta. Gym och simkorten är lösta. Vi båda kom nyss från spa. Vi har ju kollat din teknik och filmat lite det. Nu var det några dagar sedan jag var här senast. Och du ska ju få göra debuten med en polare idag också. Hörru, bara så du vet. Hela den jackutsen är full med brudar. Och den jackutsen, det är 30 brudar inne i spa-området. Det är perfekt. Du måste bara få pumpen lite här i poolen först. Du kommer tycka det är snyggare än här också. Sen vi ska ju faktiskt filma och se hur du gör i vattnet. Tekniken. Ja, häng med. Så det är klart, jobbet nu börjar man ju komma igång med den riktiga säsongen. Nu börjar man ju se lite utomstående människor, förutom de som har varit här, alltså säsongerna, veckorna innan. Och ikväll har vi Massori som spelar hos oss, resident på en ö utanför Frankrike. Jättestor klubb tydligen. Så det kommer ni få följa med och se ikväll. Ja. Nu ska vi både... Jag ska köra warm-up allt för honom och sen så ska vi filma och fota dem. Ja, och jag ska fronta dörren också. Många jobb här, inte så bra betalt för det. Ja, vad ska du rita maten då? Ja men det här är i alla fall lätt en 4 av 5 skulle jag säga. Perfekt. Men det är ju svårt att jämföra med Hibu alltså. Sådär då, är vi tillbaka här på Hibu då. Men nu ska vi faktiskt testa menyn och inte Chicken Wings Wednesday. Det ska bli lite spännande att se vad det här blir. Och sen är BA med idag också, ska få testa. Jag får vara kvar ännu en dag. Jag har överlevt. Så det är lite lyxigt ändå. Allt man får se med det är när hon är ute och käkar på turné här i Val d'Isère. Ingen skidor, ingenting, det har blivit mat. Det är det enda jag har gjort här. Det har regnat och det har varit mat. Vi kan ju säga det att det har blivit... Förhållandena nu är jävligt dåliga på åkningen kan jag säga. Så att idag har vi typ 5 plus och regn så att det blir ingen åkning alls egentligen. Det är lite tråkigt. Men vi väntar i köket här så kommer kanske en liten till review på vad vi tycker om det. Det var en liten bregare här. Och så har vi BS käk där. Wow. Jag tog en pad thai som kom in som ett berg. Det här kommer bli intressant. Ja men vi ser vad det smakar då. Oh my god, vad gott. Förvånansvärt, vi hade ju bara ätit wingsen innan vi var där. Och så hade inte testat det menyn alls. Vi visste inte ens vad de hade på menyn. Nej. Kom dit och bara pad thai. Det var riktigt bra. Klart. Men annars då, vad har vi egentligen? Den här veckan ska vi försöka få med lite mer åkning, ska vi försöka få med, visa lite runt i systemet, försöka få med det. Vi ska ut till plankan imorgon, plocka ut mina byxor, kanske plocka med någonting mer. Där då hamnar vi här utanför Planks igen då, för andra gången ska vi gå hit. Och där kommer han. Ska jag bara göra en snabb introduktion då? This is Jim. Hej. Hej.
Planks skidmärke som startades här i Val d'Isère. Och det är Jim som startade det. Och då Planks alltså skidor. Och han startade den här klädesmärket genom typ ett garage. När Anis Don Demina var här förra året, vecka 9, så var vi faktiskt inne i den här butiken. Jag kommer länka den videon så kan ni titta på den videon. Och då ser man också när vi är här och har hur kul som helst. Så Jim är överlycklig att de är här och gör en litet reportage. Så där då, vi är inne i butiken nu då. Och som man kan säga, det är väldigt litet där inne, men det är väldigt mysigt också. Sjukt mysigt. Och sen en sak som jag tycker är ganska coolt, det är den här. Den här sloganen kör ju. Drop clips, not bombs. Så kommer från lagret då ett par brallor. Ska vi testa dem direkt då? Eftersom butiken är så liten som den är så det finns inget omklädningsrum så man får byta om mitt i butiken. Så kommer någon annan som ska komma och handla, då får de se mina bara ben. Det blir ett par brallor. Jäkligt snygga brallor också. Dagens shopping då? Dagens shopping, dagens plurk. 208 euro. Så det är väl 2000... 500 spänn typ. Skulle man kunna tro det? Så vi kollar exakt då. Men du åker ju på växlingkurs också när du inte... Ja, just. För om man är utomlands så kan man ju använda Revolut för att få lägre valutakurs. Men vi har ju inget samarbete med dem än va? Nej, så inte vi än. borde inte göra någon reklam. Jo men det kan vi väl göra, det är väl schysst. 2-3 kostar de. Men är det någonting ni vill se som har ändå kollat kanske lite mer på det här och så här, men det här skulle vi vilja se mer av, så får ni gärna släppa en kommentar och bara säga så här. Kan inte ni filma alla apple-skis? För det har vi fortfarande inte gjort. Vi måste fortfarande filma när vi drar till Cocorico. Men vi har ändå visat lite på folie. Även om det inte har varit jätteingående. Men vi kanske borde göra mer. Och sen borde vi nästan ta lite bärspriser och jämföra lite priser på bärsen. Tycker jag absolut vi ska göra. Men det kanske vi kan se till att fixa till nästa vecka. Det tycker jag. Så tar vi med det till nästa vecka. Så har vi lite... Ett mål. Börjar vi dunka in dem. Bärsguiden. Bärsguiden i Val d'Isère. Vart har vi den bästa, billigaste bärsen i Val d'Isère? Nej men det är väl typ det. Så att vi syns på klubben då. Kan vi säga. Eller på vägen dit. På vägen dit. Tycker jag absolut. Så där har blivit jobbdags. Så att nu är vi på väg hit. Så kliver vi ut genom porten och går bort till Dicks. Så häng med. Det känns ganska lugnt på stan ska jag säga ändå. Man brukar se det när man går hit att de här ställena brukar vara rätt mycket folk utanför. Här på garagen också. Typ ställe. Ganska lugnt ändå också. Men det kanske vänder uppåt. Kanske är för tidigt eller för sent. Vad vet jag? Vi får se. Så ligger vi på några av säsongskompisarna här. Yes. Alla är typ svenska utom Matthew då. Fågel i bergen. Sova i sovrum med mig. Det är typ det han kan på svenska då. Men det är kul ändå att han har lärt sig det. De finaste meningarna. Det är vad du kan ha. Ja men nu ska vi upp till Dicks då. Ni ska till Hibu. Mot Hibu. Let's go. Ja. Vi ses sen. Vi ses sen. Ja. Some creamy fucking pints. Kom vi in hit igen till Dicks då. Ska vi sätta igång här. Men det är som vanligt är det ganska lugnt här första timman i alla fall. Vanligtvis har vi en annan grabb som brukar värma upp för mig. Men idag så fick jag göra det själv då. Så vi får se när det kommer lite folk då. Men än så länge så ser det ju typ ut så här då. Som jag kanske visade det i någon vlogg förut. Men ljuspanelen sitter ju där. Där sitter den. Så kan man liksom lapsa med ljuset. Släcka ner och fixa donar. Och sen här då så har vi lite bord här omkring. Ifall micken tar upp någonting, jag hoppas det. Och sen har vi några bord till där. Baren är där i mitten, där nere. Så där då, har vi hamnat hemma igen. Och nu har vi visat grabbarna lägenheten. De har inte, hur länge hade ni? Jag hade suttit i en soffa på en månad. Jag har varit 3 veckor nu, inte suttit i en soffa än. Men en till premiär då, är att vi ska testa den här racken som vi har fått. Så vi tänker att vi ska ta varsin shot alla 4. Och sen ska vi testa att göra en liten drink på den också, se vad vi tycker. Det är inte bättre än så här. Skål! Skål! Jag ser ingenting. Nice. It is nice. It's definitely alcohol. Recension då, första. Jag älskar den. Men jag har druckit den här flera gånger. Ingen riktig whiskykille men alltså det går ju ner. Den var stark. Det blir effekten av Moses tyckte det var lite väl starkt. I don't know. It was different to anything I've ever tasted. It was really nice. Bacardi lemonade though. No, it's not actually. It had like a couple different flavors in almost. Let's try to make a drink out of it. Och det här då är ju en väldigt bra produkt som jag har hittat som är så här blandbar saft. Nico brukar dricka den här ganska mycket. Det bästa jag vet. Ice tea. Bourbon. There we go. Skål! Nu ska vi dra till Cocorico och göra en liten après-ski recension på vad vi tycker om Cocorico. Men det får ni se i nästa avsnitt. Det här slog till alltså. Nu drar vi till Cocorico.